Just då böjde sig Ture Sventon raskt ned och strök över mattan. Och just när vässlan nös i nattluften så sa han: till kontoret! Men mattan rörde sig inte ur fläcken. Vässlan och oxen försvann under vresig tystnad mellan träden. Under tiden så satt fröknarna Fredriksson i villan och väntade mitt i natten. De satt med papiljotter i sina vita hår och såg med spänning hur minutvisaren på den stora salsklockan tickade runt. Men varför kom aldrig Sventon och barnen tillbaka? Klockan var ju mycket. Men då plötsligt hördes det steg ute i rabatten. Och ute i trädgården kom en underlig karavan promenerande upp mot huset. Det var en enbuske, en syrenbuske och en gran. Alias Ture Sventon, Lisbeth och Björn. Fredrika och Sigrid tog alla buskarna i famn med en gång.